Också Fredrik Federley är riksdagsledamot, företrädare för Stureplans Centern kan man säga. Dessutom integrationspolitisk talesman för Centerpartiet. Vad jag ifrågasätter är Fredrik Federleys moral. Så här såg Fredrik Federley ut hösten 2010 efter att han hade blivit gatumisshandlad. Den som misshandlat honom var en man med utländsk bakgrund. Man kan säga att misshandeln var en konsekvens av det mångkulturella projekt som Federley själv så hårt arbetat för. Så här lät Federley i riksdagen ett halvår efter misshandeln. På samma sätt som vi vill kunna få skydd om krig eller förföljelse uppstår i vårt land så erbjuder vi på samma juridiska grund skydd åt dem som behöver söka skydd hos oss. Centerpartiet skulle helst vilja se en värld där fri rörlighet råder och där alla kan välja att söka lyckan var helst hon önskar. Nu har Fredrik Federley begärt livvaktsskydd. Det väcker ju två reflektioner hos mig. Den ena gäller ansvar. Det är alltså Federleys egen politik som drivit fram detta behov av livvaktsskydd. Ett skydd som många fler än Federley nu skulle kunna behöva. Ett skydd som kostar stora belopp. Kostnader som vältras över på skattebetalarna. Min andra reflektion gäller matematik och moral. Det handlar om Fredrik Federleys gästspel som fri företagare inom branschen salladsbarer. Även Tyret slutade med konkurs och obetalda räkningar till leverantörer på över 200 000 kronor. Skattebetalarna fick också ställa upp med åtskilliga tusenlappar. Själv ansåg sig inte Fredrik Federley kunna bidraga till att göra rätt för sig trots en riksdagslön på nära 60 000 kronor i månaden. Det var med andra ord fråga om vad man brukar kalla en springnota. Sedan har vi Maud Olofsson. Genom sina många uttalanden har Maud Olofsson på kort tid blivit legendarisk, konkurrerande med såväl Mona Sahlin som Fredrik Reinfeldt i politisk korrekthet. Vad sägs till exempel om följande visdomsord beträffande språkkunskaper? Visst är det viktigt med språkkunskaper, men det behöver inte vara just svenska. Men det är ju i Sverige som vi bor och måste här kunna göra oss förstådda med varandra. Om Maud Olofsson skulle börja tala kinesiska med oss skulle vi inte förstå mycket. Eller tag centerledarens uttalande om arbete och välfärd från år 2007. Det var faktiskt inte vi svenskar som byggde Sverige. Det var människor som kom utifrån. 4 år senare löd en tidningsrubrik: invandring ska rädda C. Maud Olofssons uttalande där gick ut på att det är invandrare som bär upp välfärdens kärna runt om i landet. Inte svenskar alltså. Som näringsminister har Maud Olofsson ett särskilt ansvar för energiförsörjning och elmarknad. Under hennes ministertid har dock elpriserna fullkomligt skenat, med enorma förmögenhetsöverföringar som följd från enskilda konsumenter till elföretagen och staten. Vilket inte hindrat Olofsson från att göra nya käcka uttalanden i frågan. Hon ser inga allvarliga problem i sammanhanget. Än allvarligare är att Vattenfall under Olofssons tid som näringsminister trampat ned sig ordentligt i dyn, gjort ekonomiska åtaganden med oöverskådliga konsekvenser. Vattenfall har pansat sig, riskerar hela sin existens
om det skulle inträffa en svår kärnkraftsolycka i Tyskland. Till sist har vi Lennart Daléus, ledare för Centerpartiet under 3 år, 1998-2001. Under den perioden framställde Centerpartiet för ett lantbrukarparti mycket sällsamma annonser i media. Centern annonserade om att Sverige tillhör svenskarna lika lite som månen tillhör amerikanerna. Vi svenskar har inte någon särskild rätt till Sverige bara för att våra bönder gått och harvat här i århundraden, tyckte partiet under Lennart Daléus. Uttrycket gått och harvat användes alltså i en klart nedsättande betydelse. På så vis kan väl sägas att cirkeln sluts. På Torbjörn Fälldins och Sven-Olle Olssons tid så var Centern fortfarande ett bondeparti som företrädde landsbygdens intressen och hade en verklighetskontakt. Centern skulle idag ha kunnat vara riksdagens största parti. Istället håller partiet nu på att ramla ur riksdagen. Sverigedemokraterna är redan dubbelt så stora som Centerpartiet. Väl för sent för Centerns del kan väl konstateras. Som man bäddar får man ligga.